På den tiden så gick vi i skolan 2 veckor och så var vi ute och praktiserade 2 veckor. Och då var jag faktiskt här hos Olle Gunnarsson på praktiktiden. Det måste ha varit 57-58. Och sen började jag som lärling hos Brynte, en butik som låg på Odenplan. En jävla firma, men de hade filial här i Sandviken. Och 1959 började jag som lärling där. Den var 5 år den. Och under den tiden så var jag på en urmakarskola i sammanlagt lite över ett år. På kurser då. Så 1964 gjorde jag mitt gesällexamen. Mitt gesällprov. Ja, det har jag gjort. På elektroniska sidan har jag gått utbildning då. Då fanns det en skola i Borensberg, heter, ligger utanför Motala. Det var där jag gick som lärling också, när jag gick fram till gesällen. Ja, det var ju på skolan där. Så vi färdigställde de proverna då. Som skulle sitta i ett fickur. Ja, lumpen låg och väntade på mig, så att jag gjorde den så mycket på våren 65. Och sen kontaktade Olle Gunnarsson mig senare på hösten och frågade om jag ville börja här. Så då gjorde jag det. Sen 65 har jag jobbat här då, i den här lokalen. Ja, 1986 slutade Olle då, och sen dess har jag varit ensam då. Ja, den största förändringen det är att då fanns det ju inga batteriklockor, utan det var ju mekaniska med fjäder. Alla klockor. Klockor fick man när man konfirmerade sig. Första klockan. Ja, det var ju en fjäder som drev, gav kraft åt hjulen då och höll balansen i svängning. Den måste ju dras upp varje dag då. Eller om man hade en självutdragande som blev uppdragen av när man rör sig. Då skötte ju automatiskt sköttes det där då. Men annars fick man dra den varje dag. Ja, den fyrhjuliga pendilen var ju väldigt populär då, i den tiden. Och den här klockan var nog såldes nog ganska mycket då också. Fast inte grön, det var mest i trä då. Det var ju 2 man som jobbade här då. Och det var ju mycket reparationer. Gökull var väl aldrig någon stor som det såldes mycket av, eller? Men gökull fanns ju länge, de var ju mycket tidigare när jag började de första gökullen. Fast nu är det ingen som frågar efter gökull. Ja, ligga här hela tiden. Då var det ju öppet trafik hela hitgatan. Så att genomfarten, den stora trafiken, gick ju hitgatan fram och tillbaks. Vi var ju 4 urmakare då. Sundström och Grönlund också då. Nej, det har väl flyttat på lite hela tiden. Jag kan inte säga att någon period var stack ut eller. Ja, inte född här, men jag växte upp här. Jag var bara 5 år när vi kom till Sandviken. Pappa fick jobb i Sandvik då. Ja, småskolan som det kallas då, och hitgatan. Det var 1:an och 2:an. Sen har jag gått på Sandbacka. Sandbacka Södra till och med heter det. Ja, vi sålde ju främst Certina här i den här butiken. Men om du frågar Sundström så han sålde Omega och till så han, och det var lite olika där. Men det vi sålde mest, det var ju Certina där. Ja, jag menar det kommer ju in klockor idag som från 60-talet och äldre ändå.
Så att den håller ju jättelänge. Ja. Det var en sån här. Du har två fjädrar. En för väckningen och en för gången. Och så kan du ställa in vilken tid du vill bli väckt. Då vaknar du. Ja. Men det här med två klockor och så, det är ju gammalt. Det är kanske 20-30-talen eller sånt. Finns de som vill ha sådana idag också? Jo, de kom ju slutet av 1800-talet. Sen kom ju armbandsuren in på efter kriget eller så. Och då tog ju de över marknaden mer och mer.